Sugar 6 i Sverige bor cirka 2 miljoner barn och cirka 8 miljoner vuxna. Förklara med hjälp av siffrorna hur man anger en andel och hur man anger ett förhållande. Ska vi titta först med andel? Andel barn. Det betyder att om vi har del, alltså barn, och hela invånare i Sverige, det är cirka 10 miljoner. Då har vi andelen barn, en femtedel. Därför man kan förkorta det med 2, man kan förkorta det med 2. Så i Sverige, andelen barn är en femtedel. Men om man vill titta hur förhållandet mellan barn och vuxna, så har vi 2. Vuxna motsvarande 8. Är 2 barn motsvarande 8 vuxna. Så blir det förkortat med 2. Förkortat med 2. Och då förhållandet i Sverige är att varje barn, det finns 4 vuxna. Jag hoppas att ni förstår det. Därför att om man tittar på andelen igen. Andelen, det här är totalt 5 delar egentligen. Så om man skriver på andelen där, det betyder att en femtedel är barn och 4 femtedelar är vuxna. Det är lite kanske svårt att förklara vad det innebär på riktigt för er. Men jag hoppas att ni förstår att när vi pratar om andelen, ni måste tänka på delen av det hela. Vill ni bara prata om förhållande mellan dem, så tar ni den. Hur många som är vuxna, hur många som är barn till exempel. Eller hur många är pojkar, hur många är flickor till exempel. Och sen förkortar ni den. Och sen oftast skriver man i kolon. Sådär. I er bok, vad säger de? Har de skrivit i kolon? Ja, de har också skrivit i kolon. I Sydafrika är förhållande mellan antalet barn och vuxna är 2-3. Så ska vi titta på B då. Det här är förhållande. 2-3. Hur stor andel är barn? Så det här är barn. Det här är vuxna. Och hela är fortfarande 5 delar. Så barn måste vara 2 femtedelar. Så antalet barn, andelen barn i Sydafrika är 2 femtedelar. Lite större än Sverige. I Sverige det bara en femtedel. Det betyder att det måste födas mer barn. Det betyder det bara. Så vi ska ta hand om oss gamlingar. Så är det.